halsduk? Ja. Öronmuffar? Helt okej. Okay. Varmvattenflaska? Varmvattenflaska! Varmvattenflaska? Jag tror den ligger i kaninshus. Åh, herregud! Måste jag ta hand om precis allting själv? Vi har ett liv att rädda. Såja. Kanin kommer att ta hand om dig, morot. Sa du någonting? Kära någon! Nej, stackars lilla fågel! Jag måste hämta en stege! Förlåt mig! Jag måste iväg! Kaninpunken! Och här går du uppåt! Kanske inte ändå! Mår du bra, kanin? Nej! Och jag har inga planer på att må bra på mycket lång tid framöver! Kessie mår bra! Kanin, du räddade henne! Du är en hjälte nu! Hjälte! Tillåt mig småle! Hus till denna röra! Snälla, förlåt mig. Såja, Kessie, det var ju inte ditt fel. Men då kan jag absolut inte förstå vems fel det är. Nåja, här är du nu och frågan är vem som ska ta hand om det nu. Men Lasse, Tiger och jag kan ju ta hand om henne. Ha! Ni tre! Ni kan inte ens ta hand om en morot! Jag tar hand om henne själv, så det är så. Jaså, ni tror inte jag kan klara det ensam, va? Jo då, jag behöver inte hjälp av någon. För det finns ingen i hela skogen som känner till mer om små fåglungar än jag. Kanin? Det kommer inte alls att bli några problem. Kanin? Titta vad jag är högt uppe. Inga problem. Sov nu sött och ligg still. Och du gör mig helt galen. Sådär. Det är ju skoj att någon av oss har roligt. Pappa, ledsen. Pappa? Nej, jag är ju kanin. Kanin? Kanin. Tillbaka! Tillbaka ditt monster! God morgon, kanin! Jag ser att du äter frukost. Kan ni också få smaka? Äta frukost! Äta frukost! Ni får henne! Jag bryr mig inte om vad som händer med henne! Jag har en hel räcka med farötter! Jag menar morötter att plantera! Så jag lugnar ner dig nu. Nå, vad står ni och glor på? Är det första gången ni ser ett barn gråta? Varsågod, ta och bada henne så länge så kommer ni själva att märka hur lätt det är. Hur kommer det sig att kanin alltid är så irriterad när han håller på med Kessie? Han kanske inte tycker om henne lika mycket som du och jag gör, Lasse. Lasse, kan du leta reda på en liten handduk som passar en liten fågel? Vad är det som händer? Kessie! Här är handduken, Puh. Var är du någonstans? Perfekt! I år har jag planterat mina morötter så tidigt att de kan skördas redan till våren. Vad händer? Ser du mig, kanin? Kära någon! Hon kommer aldrig ner! Nu! Vänta! Nu!
Såg du mig, kanin? Hör nu, Cassie. Lova att du aldrig någonsin kommer att flyga så högt upp igen. Det kan vara farligt. Men jag tycker ju om det. Men jag tycker om dig. Och jag vill absolut inte att det ska hända dig något. Jag lovar, kanin. Inte så dumt, men du måste försöka hålla dig på fötterna. Au! Men vad är det här för något? Jo, den är min. Vad sa du? Jo, när du lärde mig att plantera morötter så var den här den allra första moroten. Och jag tänkte spara den till dig. Nåja, du skulle ha talat om det. Titta! Jag slår i stortån. Förlåt mig. Så, det gör ingenting. Nå, varför tar du inte och springer iväg nu och leker och... Au! Tjena, kaninpågen. Kom bara hit för att fråga om lillfågeln kan komma ut och leka. Snälla kanin. Ja, snälla kanin. Nej, det kan hon inte. Därför att jag just håller på att lära henne något nyttigt. Hur man rensar morotsland. Vilken tur han har. Tigrar är experter på att rädda morotsland. Nej, sluta. Vad är det frågan om? Gör jag ett jordlöje inför Pippin? Du drar ju upp mina morötter. Så det här är morötter. Ser man på. Vad säger du, Kessie-vännen? Kan farbror Tiger stötta eller inte? Jag tycker du är den bästa skuttaren i hela världen. Det där var väl ingen. Du ska se när jag stötsar över det där trädet. Du ska sluta så att vi flyger. Och nu, det där. Du förresten, jag skulle genera trädet om jag hoppade över det på en gång. Så därför tar jag det i tre skutt. Farbror Tiger, vad roligt det var. Sådär, det var inte så farligt. Hjälp! Cassie! Inte röra mig. Jag tappar taget. Och hjälp mig, kanin. Håll i dig, Cassie. Jag ska rädda dig. Hjälp! Vad ska jag göra? Tiger, sväng med svansen och kasta upp Cassie till mig. Kom nu, lilla vän. Gunga med min svans. Fram och tillbaka, det går som en dans. Håll fast ordentligt, Cassie. Jag ska dra upp dig. Cassie! Jag måste leda henne. Vänta nu, kaninponken. Hon är borta. Nej, men en vertikal halvvinnare. Verkligen mycket ovanligt. Du förstår att jag kommer ihåg att jag hade en farbror Horatio som brukade dyka precis på det där sättet. Ursäkta mig. Rövla. Ja. Får se nu, var jag? Jo, just det. Farbror Horatio.